Föräldraskapet ska vi inte prata jättemycket om, utan ni får läsa delvis på egen hand. Men titta gärna på föräldrabalken också. Den är ju av betydelse faktiskt för de flesta, eftersom ja, alla är ju barn till någon på något sätt, eller har varit barn till någon på något sätt. Och därför kan det vara intressant att veta faktiskt vad det är för lagstiftning som reglerar det här med föräldraskapet. För det handlar ju om ett förhållande mellan den vuxne föräldern och barnet, och mycket handlar ju om det omyndiga barnet, alltså innan barnet är 18 år. En intressant fråga man faktiskt kan ställa sig är: vem är barnets far? Ja, förhoppningsvis så vet man ju det i de flesta fallen, alltså vem som är i alla fall biologiskt sett barnets far. Men det ska också utredas juridiskt vem som är barnets far faktiskt. Och detta har ju givetvis stor betydelse både för barnet och för pappan och för mamman. Enligt första kapitlet, första paragrafen, så är vid barns födelse modern gift med en man, ska denna anses som barnets far. Det här är en presumtion, säger man juridiskt, att man presumerar att den äkta mannen i det här fallet också är barnets far. Lagstiftaren på något sätt här ger uttryck för att man tänker sig att ett äktenskap, då lever man under trohet och inte... Då ska vi titta lite grann på föräldraskapet. En del blir sånt som ni faktiskt får läsa in själva och så. Och vi kommer inte titta så mycket faktiskt på föräldrabalken heller. Men gör jättegärna det, för den är intressant och den innehåller mycket som är viktigt. Men vi tittar kanske inte i detaljer på det här nu. Vi ska reda ut vissa saker dock som är intressanta för den här kursen. Allmänt kring föräldraskap ska vi börja med att titta. Så tittar vi på vårdnad om barn, är också sånt som är intressant. Första fråga: vem är barnets far? Jag hoppas att inte så många faktiskt behöver ställa sig denna fråga. För jag vet att så kan vara fallet ibland också. Men för det mesta förhoppningsvis så vet man vem som är barnets far. Men det ska juridiskt redas ut vem som är barnets far. Och detta är av stor vikt för alla inblandade parter att man vet. Och det är faktiskt också så att man har som barn rätt att veta vem som är ens pappa och ens mamma. Så därför så måste detta då också redas ut juridiskt. Enligt första kapitlet, första paragrafen försäkringsbalk, vill jag säga, föräldrabalk givetvis, så står det så här: är vid barns födelse modern gift med en man, ska denna anses vara barnets far. Ungefär så står det. En presumtion, säger man. Alltså det förutsätts att den äkta mannen också är barnets far. På något sätt så ger lagstiftaren här uttryck för det som egentligen framkommer av äktenskapsbalken också. De här moraliska principerna i äktenskapsbalken, att makar ska vara varandra trogna. Tyvärr vet vi att så inte är fallet alltid, och därför så kan rätten då upphäva, om det visar sig att detta är felaktigt, att det inte är barnets eller den äkta mannen som är barnets far. Utan att mamman har haft en affär vid sidan av, så är det inte hugget i sten, utan då kan man alltså upphäva detta, givetvis. Barnet har ju rätt att veta vem som är ens biologiska far. Om modern inte är gift då, ja, då ska faderskapet skriftligen bekräftas för socialnämnden. Och här, om ingen vill ta på sig det här självmant, så kan man ju alltså kräva då, genom till exempel DNA-tester och sådär, få fram vem som är pappa till barnet. Föräldrarna är vårdnadshavare, säger man också, och då ska vi reda ut vad som menas med det. Enligt sjätte kapitlet, tredje paragrafen föräldrabalk, barnet står från födseln under vårdnad av båda föräldrarna, om dessa är gifta med varandra, och i annat fall av modern ensam. Definieras snart vad som menas med vårdnadshavare också, men vi börjar alltså titta med vem som är vårdnadshavare givetvis. Återigen så handlar det då om äktenskapet här. Att är man gifta med varandra, så förutsätts det ju att man är
den biologiska pappan och alltså så blir man direkt också vårdnadshavare. Är det så att man inte är gifta med varandra så är det modern ensam som får vårdnaden till en början med barnet. Givetvis så är inte det här heller hugget i sten, för att när man sen har rätt ut då vem som är den biologiska pappan så har ju denna också givetvis möjlighet att vara vårdnadshavare. Ofta så vill man ju det båda två. Jag kan ta mig själv som exempel här. Jag är inte gift med min sambo och när vi fick barn så fick jag ju då både först skriftligen bekräfta det här då inför socialnämnden, och i samband med det så fick jag också, eller fick vi då ta ställning till om vi ville ha gemensam vårdnad om barnen och det barnet, och det ville vi ju här. Så nu är jag vårdnadshavare för min Oliver också. Vi ska titta lite grann då på vad som menas med vårdnad. Enligt 6 kap. 11 § föräldrabalk. Vårdnadshavare har rätt och skyldighet att bestämma i frågor som rör barnets personliga angelägenheter. Alltså vårdnadshavaren, ja, det är någon slags bestämmande rätt över och om barnet är det ju. Barnet, ett omyndigt barn, har inte rätt att bestämma över allting självt givetvis. Och någon måste ju fatta beslut åt barnet. Och då är det vårdnadshavarens uppgift alltså. Och det är inte bara en rättighet, utan det är framförallt en skyldighet. Så vårdnadshavaren har skyldighet att sköta om det här, fatta de här besluten åt barnet. Och vårdnadshavare är dessutom förmyndare till omyndiga barn då, och har rätt att bestämma över barnets egendom. Här, vi ska säga att det finns faktiskt inskränkningar i båda de här, eller föräldrabalken ger uttryck för vissa saker som är viktiga att känna till. Det ena är det här med bestämmanderätten och sådär. Alltså, någonstans, jag har inte exakt koll på var, så står det att i takt med barnets mognad och stigande ålder så ska föräldern eller vårdnadshavaren lämna över mer och mer av bestämmanderätten till barnet, även om barnet är omyndigt faktiskt. Så även ett omyndigt barn, men som har uppnått en lite högre ålder, sen 16-åring, har mer att bestämma också, om man tittar på vad lagstiftaren har menat, än vad ett riktigt litet barn har. Och det här med barnets egendom, samma sak är det där. Till viss del så får faktiskt ett lite äldre barn till exempel ingå avtal för egen intjänade pengar, kan man säga. Om man jobbar och tjänar lite extra pengar så kan man innan man är 18 år faktiskt få ingå vissa former av avtal. Och det här är jätteviktigt att känna till även inom avtalsrätten faktiskt. Och köprätten, för att om det kommer in en omyndig och tecknar ett avtal så är det inget giltigt avtal. Om vårdnadshavarna sen skulle motsätta sig detta, eller förmyndarna skulle motsätta sig detta på något sätt. Så vårdnadshavaren är dessutom förmyndare, och det finns då olika sådana här undantag i föräldrabalken. Titta jättegärna själva på dem. Vårdnadstvist då, som ofta så kan det uppstå konflikter inom alla typer av avtalsförhållande eller alla typer av relationer mellan människor, så kan det uppstå konflikter. Och en vårdnadstvist är tyvärr allt för vanlig. Kan vara när samboende eller ett äktenskap upplöses. Och man börjar tvista då om vem som ska ha vårdnad, fortsatt vårdnad om barnet. Vad ska vi säga mer om det då? Huvudregeln är att båda föräldrarna bör ha rätt till fortsatt vårdnad. Men, säger man, här återigen tar man barnets parti, är viktigt. 6 kap. 2 a § föräldrabalken. Barnets bästa ska vara avgörande för alla beslut om vårdnad, boende och umgänge. Mycket, mycket centralt och viktigt att tänka på. Underhållsbidrag, det är en annan sån här sak. Den förälder som inte längre har vårdnad om barnet är skyldig att betala underhållsbidrag till vårdnadshavaren. Tyvärr också sånt som det kan tvistas en del om, och då får man ta till rättslig hjälp om man inte kan lösa det på annat sätt. Givetvis är det bättre att lösa allting utan rättslig inblandning, för att ju mer man blandar in rättsväsendet desto jobbigare blir det för alla inblandade parter. Och man ska ha barnets bästa rakt igenom en sån här process, bör vara liksom
huvudtanken genom en sån här process i alla fall.